Hej! Hej! Vad heter du? Gabriel Blom. Jag kommer från Parock Hellekis. Okej. Okay. Jobbar på utlastningen. På? Jobbar på utlastningen. Utlastningen, okej. Okay. Ni är här idag på Steningsbaden och berättar om hur era Iris-projekt fungerade. Mm. Kring vilka områden anser du att det har påverkat mest på ert företag Parock? Det har påverkat mest är ju kontakten mellan de olika avdelningarna. Alltså vi har ju varit väldigt isolerade, alltså roligt eftersom vi tillverkar isolering, men vi har varit isolerade mot varandra. Vi har varit skilda i två fabriker, vi har jobbat fem skift och så vidare. Nu har ju skiften blivit mycket mer blandade. Nu har ju sagt upp folk och så vidare, så vi är mycket mindre folk nu. Men kontakten med underhåll och skift är mycket bättre skulle jag tro. Och även kontakten främst mellan teknisk isolering och basproduktion.